Så där får du. Tack så mycket. Och det här skickar vi också med dig så du får. Så kan vi vända oss lite åt det här hållet. Gratulerar. Tack så mycket. Det känns som att det här var lite väntat, eller? Ja, jag var bara lite rädd att jag skulle bli fast på innerspår. Men vilken drömresa det blev då. Ja, absolut. Och hästen var faktiskt fantastiskt bra idag också. Han var väldigt på tårna. Var extra bra alltså. Ja, men det tycker jag. Han var så pass på G hela loppet och han kan annars vara lite seg och trög. Men idag var det fulla linor hela vägen. Hur kändes det runt sista kurvan när du såg att det här blir ju perfekt alltså? Ja, det kändes otroligt bra. Jag kollade bakåt och såg att det är ingen som ska kunna ta oss. Utan vi lyfter ut och kör in i mål så ska det vara klart. Det kändes ganska tidigt att det var klart det där. Ja, exakt. När jag såg att allt löste sig precis som man vill ha det, då förstod jag att det skulle kunna gå vägen. Du, det är rätt intressant senare under kvällen också. Stein Daylight i avdelning 5 på V64. Vad säger du där? Nej, men det är en häst uppåt i form. Det är väl inte full form, men det är en bra häst i grund och botten och jag ska kunna tro att han kan vara med och matcha de här. Finns formen där? Ja, exakt. Nu tycker jag det var 2-3 bra konkurrenter i loppet och jag har stor respekt för. Men får han ett bra lopp så ska han absolut kunna vara med och kriga om det. Gratulerar till detta. Tack så jättemycket.